Idag har också ryskfödda Alina från Lilla Edet anlänt. När det kommer till plastikoperationer är Alina ingen nybörjare. Den här gången har hon tänkt att göra en läppförstoring. Tänkte att göra läppförstoring för att jag har gjort de flesta operationer redan förra året. Så detta året tänkte jag ta lite lugnare, fixa läpparna lite grann med egen fett. Det har jag mycket av. Man kan säga att skönhetsoperationer är ett typ av hobby. Men jag försöker att vara måttlig. Har gjort bröstförstoring, naturligtvis. Jag har gjort läppar, jag har gjort ögonen överlock, underlock. Har använt också guldtrådar. Det är guldtrådar man trär genom huden för att göra en armering. Det funkade inte, men... Vad fan håller de på med? Kan du inte säga till dem? Vad ska jag göra? Det... Ja, låt oss säga så här att... jag har nog sett bättre. Få fyra hernik hotell, det är lite låg standard. Jo, sängarna är något att önska sig lite bättre. Det står här, just like home. Så har jag inte hemma. Ja, utsikten är inte något vidare och själva hotellet är rätt sliten och enkel. Ja, men... Det är semester. Vi ska inte komplicera det. Ja, man kan se så här införelse med flygplanet. Det är skönt.